Sträcker upp mina händer, tror att det här kan vara början på något stort. Jag står precis på gränsen, och horisonten är någon annans konstruktion. Brukade hata mig själv, måndag fredag blev en kedja kring min fot. Men det är någonting ikväll som får mig att tro att vi kan gå igenom eld bara för ikväll. Håll den tänd, vi kan gå igen. Tänk om det finns någonting bra, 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 bra. Easy living med den hela Sankt Kristin. Jag börjar se det så klart, för hjärtat pumpar utav nitroglycerin. Vi äter skiten så vant att vi börjar gilla smaken utav skit. Om du aldrig provat, hur kan du då vara säker? Jag börjar tro att vi kan gå igenom eld bara för ikväll. Håll den, vi kan gå igenom eld. Att vi fick hjält. Genom eld bara för ikväll. Håll den.